Hallå allihopa och välkommen till en ny video på min kanal. Hey babes and welcome to a new video here on my channel. Oh my god. So this kind of video has been flourishing all over YouTube right now, where you do a tutorial in your national language. And most of you guys know that I am from Sweden. I live in Sweden. I'm Swedish. I speak Swedish. I'm sure some of you guys would think it would be interesting to hear, and also this entire video will be in subtitles so you guys can actually like maybe learn a few words or something. But yeah, for those of you that are not familiar with Sweden, it is in the Nordics. In Europe we have awesome artists like ABBA, we have Avicii, fucking legend, Zara Larsson, we have IKEA, we have PewDiePie, who else? We have A$AP Rocky. Just kidding, but also true. That's all. If you are wondering anything about Sweden, I mean, let me know in the comments and I will answer you. But now let's get into the video. Okej, då börjar vi prata svenska. Det här är så himla underligt eftersom, som ni vet, så är alla mina sociala medier på engelska. Och jag blev väldigt obekväm med att prata svenska. Jag för det första ogillar min röst på svenska. Jag tycker att jag låter dryg. Det kanske är för att jag är från Stockholm, vem fan vet. Eller så har jag bara en dryg röst. Men vi kör igång. Jag kommer börja med Mulax Flow Mix Face Oil. Så det här är en ansiktsolja. Och den masserar jag bara in över hela ansiktet. För min bas så kommer jag gå in med Beauty Blenders Bounce Foundation. Och den här har jag i färgen 130. Faktiskt en av mina... Oh. Men alltså, va? Varför händer det här till mig? Vad fan? Oh my god, can you guys see? It's all over. No, what the fuck? I got this like yesterday. Det är första gången jag använder den här backdropen också. Ignorera det där. Nu har jag försökt att torka bort det, men det går inte. Så att efter att jag är klar med den här videon så får jag helt enkelt bara ta ner den och tvätta den i tvättmaskinen. Jag använder min beauty blender och applicerar den här foundationen som jag nu hatar. Fixa barnomsorg till Henry och kasta mig ut i yrkeslivet. Så där då, jag är fortfarande irriterad över det där. Men låt oss använda lite concealer så blir det säkert bättre. Det här är NYX Professional Makeups Can't Stop Won't Stop i Vanilla. Jag tar lite puder bara under ögonen för att sätta det. Och sen ska vi gå in med lite fake-fräknar. Och pudret jag använde var Jeffree Star Cosmetics Translucent Powder. Ni vet ju hur jag brukar göra mina fake-fräknar. Bara gå in med min beauty blender för att göra det lite mindre skarpt alltihopa. Sen går jag in med min nya favorit cream bronzer. Det här är The Body Shop Honey Bronze Universal Bronzing Balm. Och jag använder den med min beauty blender för att bronsa mitt face. Alltså hur fin är inte den här? Det här är med och det är utan. Sen lite rouge. Det här är Tarte's Amazonian Clay 12 Hour Blush in Captivating. Ska vi se så att vi inte tar för mycket. Oj, nu använder jag för mycket igen. Jag kommer gå in lite med Linda Hallberg Cosmetics Infinity Palette. Och den kommer jag använda för att lägga lite skuggor. Så jag använder Cigar och Maffei och blandar dem lite. Så kör jag lite på näsan också. Oj, det blev jättemycket såklart. Och sen så går jag in med den här färgen som highlight. Den heter Virgio. Ja. Precis som Jay Kissa lärde mig i sin video för ett tag sedan, så mer buffrar typ in highlighten istället för att bara lägga på den så här. Ser lite mer naturligt ut i så fall. Armbåge, haka. Gud vad varmt det är idag. Jag svettas ihjäl. Ja,
Basen är klar och nu för bryn så kommer jag gå in med Kat Von D's brynpomad i färgen Scarlet. Jag kommer gå in med en ny ögonskuggspalett och det här är Moulax In My Birthday Zood som jag aldrig använt innan och jag tror att jag kommer göra en väldigt så här naturlig look idag. Jag funderar på om jag ska gå ut på en promenad direkt efter detta så att jag vill inte ha något så här sjukt galet, tänker jag mig. Jag kommer gå in med Comfort Zone, Come On och Hot Shot. Kanske lite av Underneath och bara göra som en lite wingad cat-eye sotning. Typ. Jag känner att det här är inte riktigt något tutorial. Det här kommer ju bara vara ni som hör mig prata svenska. Låter det konstigt? Jag skulle jättegärna vilja veta. Kommentera vad ni tycker att det låter som. Om det påminner om något annat språk eller sådär. Jag vet inte riktigt själv vad svenska skulle påminna om. Sen på resten av locket precis här inne och även i inre ögonvrån så kommer jag gå in med Fenty's Diamond Bomb i färgen How Many Carats. Ni vet ju hur mycket jag älskar min eyeliner så att jag tänker att vi kör det idag. Och för det så kommer jag gå in med Nablas Serial Liner. Jag funderar på att göra den lite annorlunda än vanligt. Sådär, och sen så applicerar vi ett par fransar. De här är som alla mina fransar från Rouge & Rogue. Så jäkla fina. Som ni ser så är de så himla fina. Den här modellen heter Lioness. Om ni skulle vilja testa på dem så har jag faktiskt en kupongkod som heter bara Evelina. Jag skulle verkligen rekommendera att testa ut dem för det är absolut de bästa fransarna någonsin. Sen för lite mascara så kommer jag testa ut den nya Damn Girl från Too Faced. Och jävlar, som jag aldrig testat ut förut. Den är så jävla stor. Det här var nog ingen favoritmascara. You know what? I just thought of something that could be fun. I found a bunch of Swedish words that sound or are spelled the exact same way as some words in English, but it's a completely different meaning, obviously. So I thought that it would be fun if you guys write down below in the comments, like the first word, what you think it means, and the second word, and so on and so on. And then I will have in the info box what the actual meaning is. Okay, let's take just 5 words and write down below what you guys think it is. Okay, let's start. I feel so immature, but okay, the first word is fart. So fart. The second word is puss or puss. The third word is cock. Cock. And then the fifth word is sex. Those words, write down below what you think it means, and don't look it up because then it's no fun. Now I think it's only time for lips. This is nice. This is also nice. I have these as well. Okay, I think I'm actually gonna go in with Moulax Matte Liquid Lipstick in Mahila. Fan! Nu snackar jag engelska igen. Läppstift. Jag kommer använda mig av Moulax matta läppstift i färgen Mahila. Passar den? Ja, det gör den. Så maken är klar. Jag ska bara gå och fixa mitt hår lite och sen så kommer jag tillbaka för resultatet. Okej, så jag valde att sätta i min löslugg. Jag hoppas att det inte ser allt för fruktansvärt ut. Jag tycker att den blir finare och finare. Så jag hoppas att ni också tycker det. Så det var den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte att det var roligt. Ni kanske märkte att det var väldigt svårt för mig att bara hålla mig till svenska. För att jag är så himla ovan. Och jag tycker att det är rätt cringe att snacka svenska. Som jag sa i början så tycker jag inte heller om hur jag låter. Men jag hoppas att ni tyckte att det var roligt i alla fall. Så berätta vad ni tyckte i kommentarerna. Och om ni tyckte om den här videon så ge den en tumme upp. Prenumerera på min kanal. Följ mig på Instagram. Och
ja, jag hoppas att ni har en fantastisk dag. Och jag hoppas att vi ses i nästa video. Okej, hejdå!